Tja Max Nyman och välkomna till Retail Tycoon 2. Så jag och Danne körde ettan och detta och det var hur kul som helst. Jag till och med trodde det var tvåan, så det är anledningen varför jag inte börjat köra detta än. Och sen var det någon som påminde mig att men Marcus, du och Danne körde ettan, så varför kör du inte tvåan? Och tvåan ser helt jävla underbar ut. Praktiskt taget så ska du hålla i en butik och du får lägga ut saker exakt vart du vill. Inga pets! Det är typ det bästa som finns. Och ja, man ser ju avancerat det här. Du kan lägga ut allting separat. Jag älskar den här knappen, inkorporera. Marcus Marriga marknad. Ah, fan, det är shit, men det är bättre än inget. Så inkorporera. Och vi får välja plott till och med. Fan vad cool, alltså världen är helt sjuk. Den där plotten är ju ganska jävla cool faktiskt. Vi kör den här jäveln, den är cool. Vill du gå igenom en kort introduktion? Nej tack, jag klarar inte av det här. Så vi börjar med tutorialen. Här är våra nya butik och det är några jävla clowner eller mimics som går här typ. De går helt galet, jag vet inte, vad fan gör de ens här? Vi har inte öppnat den. Där bak är någon också som bara glider fram, det känns läskigt. Okej, så allting är grått just nu bara för att vi ska öppna byggmenyn. Så vi öppnar byggmenyn och då ska vi öppna hyllor. Så ser jag, vi ska bygga en hylla. Okej, så här är vår butik. Okej. Garage, vad coolt! Oh my god, vi kan bygga väggar och allting. Ja, det här är ju helt sjukt, är det ju. Okej, så här är vår butik uppifrån. Här är ju obviously vårt lagerrum och såna här grejer. Och här är där de folket går in. Så vi vill ju bygga upp den här butiken så att så folk kan få plats här inne. Eller här borta borde vara typ kassorna på de här 8 squaresen här. Så vi lägger längs med den här väggen istället. Så. Och sen placera 2 hyllor vill de. Okej, så vi placerar de 2. Nu måste du placera en kassa så att den här kunden kan betala för saker. Okej! Öppna kassagrejen. Där har vi en kassa. Okej. Okej, det är bara en sån här kassa. Okej, men då tycker jag vi lägger den. Vi lägger den här. Så att vi har liksom personalrummet bakom. Du kommer att behöva någonting att sätta på den där hyllorna. Dags att köra ner mot lastkajen och hämta varor. Åh, vad kul! Okej, fordon. Let's go. Vi har en pickup truck. Oh, den landar på någon annans bil. Okej, nej, vi kan välja var den ska ligga någonstans. Okej, okay. Spana. Fan, alltså det här är ju helt jävla sjukt. Fan, coolt med vår lilla butik. Okej, så nu jävla ska vi köra. Så att det finns en väg där, men vi valde ju att bo på den mest otympligaste stället i hela världen. Längst uppe på kullen, så vi måste åka en jävla lång bit. Oj, det var inte bra. Det var lite svårt att köra den här bilen. Den svänger asdåligt i fart. Och den svänger skitbra när man saktar ner. Så nu kan jag knappt svänga. Liksom. Ska jag ta höger? Okej, jag har märkt hur det är lättast att köra. Man bara släpper så är det lättare. Okej, så här nere är väl lastkajen. Och vi har vår egna sån här. Nice, okej, så vi ska backa in här. Så där. Och den öppnade till och med luckan automatiskt. Okej, så då. Och sen går vi till gubben här. Djävulen själv. Och säger hej, köp varor. Lagerkille är han. Från den här menyn kan du köpa varor att sälja i din butik. Då ska vi se, konserverad mat. Då klickar vi på den. Och så ska vi se. Ja, det ger oss saker som kan ligga i de hyllorna. Dags att köpa lite mat, okej. Och här nere har vi då 100. Köp. Och sen 50. Köp. Men den har inga varor på sig. Lasta lastbil. Kör det vagnen i butik. Okej, let's go. Vad coolt att de har den grejen också. Att man måste faktiskt åka och köpa varor. I den tidigare varianten kunde du bara köpa varor från internet typ. Men här måste du faktiskt åka och hämta dem. Coolt. Och sen kan du säkert anställa någon och göra det åt dig sen i slutändan. Åh, vad grymt. Där finns ramper och sånt. Åh, vad kul. Så man kan faktiskt liksom, ja, det finns ju ramper så att hoppa till olika ställen. Okej, jag älskar redan detta. Jag är bara några sekunder in. Jag ser potentialen. Jag ser en stor potential i det här spelet. Okej, då ska vi se. Avlasta. Så det här är mitt garage. Avlasta bil. Lastbilen har blivit avlastad. Ja, den har blivit avlastad, men den har blivit avlastad rakt på. Så vi går till hyllor. Här har vi konserverad mat. Och jag måste välja specifik. Okej, så den till den. Den till den. Det sista du bör göra är att hyra en kassörska. Du kan göra vilken arbetsjobb som helst själv. Men det är trevligt att ha lite hjälp. Öppna personalmeny. Åh, leveransförare finns här! Åh, fan vad cool. Åh, jag gillar att den här rutan inte hänger med.
upp. Så att det ser ut som att vi ska anställa en återupplagare här. Kassörskor, hur ny? 20 dollar i minuten, det är ju lugnt. Varför är hon så dryg? Nu har du en funktionell affär. Fortsätt tjäna pengar och bli en riktig affärsägare. Ja, det ska jag. Fy fan alltså. Okej, så vi kan gå in här. Här har vi endast personal. Ut. Ja, ah, okej. Det var in som endast personal. Och här är endast personal också. Åh. Oh. Och här står han. Jag kunde inte hitta allt jag ville. Nej, det är lite synd. Jag har bara en vara typ. Vi har en del pengar. Då borde vi kanske köpa fler hyllor så vi har lite mer grejer att sälja. Wait, man kan köpa mer land och sånt. Man kan köpa asmycket land och sånt. Holy crap, okej. Okay. Vi vill ha mer hyllor. Man kan välja färg i allting här. Jävlar, oh my god. Det går ju så mycket grejer. En frysdisk. Eller en frys. Det kommer bli lite tight här, men... Kan vi göra så och så? Fungerar det? Så där har vi liksom frysavdelningen. Sen kan vi lägga lite fler såna här hyllor här. Oh my god, vad det kommer vara tight i den här storen. Och sen typ så, kanske. Vi kan ha en sån här, här. För att det ser nice ut att ha en sån i butiken. Du bör... Jag var fast slut på pengar! Oh my god, vad dyrt det var. Okej, okay, så här inne i frysavdelningen. Det är ganska kyligt här, alltså. Åh, oh, statistik! Hur mycket saker jag sålt och sånt. Oh my god! Vad mycket grejer det finns att sälja! Ja du, det här lär ju bli en hel jävla serie. Alltså, ta och tumma upp den här serien om ni vill se mer. För det här kan bli ett långt spel. Jag ska iväg och köpa lite varor. Du tar hand om det där va, kassörska. Nice, härligt, trevligt. Jag gillar att lyckas hon sälja typ en vara, då har hon sålt lika mycket som hon får i lön. Så lyckas hon säga två grejer går jag profit typ. Men vi kanske kan hoppa ner på berget nästa gång. Vi får testa det. Jag vill explora världen också. Alltså jävlar, det är en nice värld också tycker jag. Kolla där borta. Det är till och med ett så här sjukhus. Eller vad heter de? Vindkraftverk. Ni vet, Värdekvarn, Donkey Shot och de här grejerna. Hej, jag vill ta och köpa lite varor för djävulen. Vad kan jag ha i mina såna här grejer? Chips och burk. Chips kan ligga i kassan. Just det här är vad vi kan sälja det för och det här är vad vi köper det för. Så vi vill köpa någonting som är dyrt egentligen. Typ den här säljer för ganska dyrt. Vad kan det ligga i? En frysbox. Kyld mat. Så om jag köper den här, då kan jag välja vilken som helst av de här. Det gör ingenting vilken jag väljer. Det är liksom ett pack och sen kan jag välja efteråt. Och vi kanske har 50 stycken. Då är vi dock ganska jävla panka. Men vi har i alla fall grejer i hyllorna. Och vi tjänar ju mer pengar av det. Obviously. Det var fan jävla bil här. Okej. Okay. Åka upp. Verkar som vi inte kan krocka andra. Och vi har inte hittat någonting man kan köpa för Robux sen. Eller jo, en grej har vi hittat. Det var ju bara att vi kunde typ färga saker. Avlasta bil. Nice. Släng det bara ut på gatan. Okej, okay, då ska vi se här. Jävlar, ett helt gäng kommer på raken och vi köper lite rötna grejer. Okej, okay, då ska vi se. Lagra hyllor. Där, kalma. Okej, okay, så vi lagrar där. Och där. Nice. Fan, vad mycket grejer vi ska sälja alltså. Okej, okay, så återlagra, finns inga mer än de där. Tjena, tjena. Du vill inte ha lite fryst mat här? Eller? Väldigt mycket glass bara. Ja. Ja, du vill ha glass också. Nice. Okej, men då kan han gå in där. Han har bevisat möjligheten att det går att gå in. Hantera butik, vad är det här då? Huvudfärg. Oh, vi kan välja färg. Nice, jag vill ha... Gul är fin. Gul är ganska fin på en butik. Det kommer alltid ett gäng personer ut i en bil. Men då man kan bygga ut parkeringen. Finansrepresentanter. Lånar ut pengar till kunder så att de kan köpa saker som de inte har råd med. What? Så vi kan ge ut lån i butiken. Samtidigt. Bara, aha, ni har inte råd med de här chipsen. Ja men fan här, låna 30 spänn liksom. Jävlar, det känns ju lite skämmigt. Återlagra sig till hyllan i filmen. Okej, så vi kommer praktiskt att behöva alla de här sen. Fan, vi har tjänat en del nog, 530 spänn. Vi kan nästan åka till köpa pengar. Ja, oh. Det finns alltid köpa pengar. Game passes, vad är det här då? Mer mark, går att köpa för Robux. Elektrisk semilastbil. Anpassad musik. Militär, what? Och egna golv. Jag gillar att de inte har någonting som faktiskt speeder upp gameplayet. Alltså de är lojala till sig själva liksom. Kolla, varje gång en person köper någonting här. Pang! Där var mer än hennes lön.
Liksom allt det här. Varenda om det kommer upp en text så var det mer än hennes lön eller likadant som hennes lön. Oh! Vi kan köpa på avstånd. Okej. Okay. Ja, det är faktiskt bra. Och så kan vi hämta det sen bara. En laptop. Vill man inte köpa en laptop i en matbutik? Fan, jag vill ju bli en elektronikbutik. Så om vi kollar vad bordet kostar för att köpa en laptopbord, liksom. Bara 500 spänn, det har vi råd med. Alltså så fort en köper en laptop har vi typ tjänat ihop det. Jag tycker det här är typ värt det. Vi lägger den så här bara mitt i storen. Bord med hyllor eller den här borde väl ha mer utrymme eller än vad den här borde, eller? Åh nej, kassan tar så mycket plats. Okej, den får vara här då. Sådär, och jag tror vi har råd med en laptop också. Den kostar 400 att köpa. Vi har råd med två. Vänta, vi kan bara köpa fem. Nej, anpassad. Oh, två. Så, nu har vi inga pengar kvar. Men vi har två laptops att hämta. Så vi drar och hämtar de här laptopsen medan folk köper grejer. Nu jävlar ska vi också hoppa ner för stupet. Här är någon som burnar runt här. Okej, så vi testar bara hoppa. Gick jättebra. Det gick faktiskt mycket snabbare. Oh, vänta, det är till och med hit vi ska. Då, vi kunde till och med åka mer rakt. Här, vad fan är det här? Vadå plus? Helikopterplats eller vadå? Är det här där lastkajen är? Det är här alla varor flyger in eller? Det finns ingen vatten eller någonting. Det här är ju liksom flygande ö. Jag har inte ens tänkt på. Bara för jag har två laptops här. Hallå? Men laptopsen kostar mig mycket. Då kanske jag ser min butik som bara är så här. Värsta röten butik typ. Vem hade köpt en laptop där liksom? Och så länge en köper laptopen så är det lugnt. Lasta av. Så här bara släng laptopen på golvet. Jag är tillbaka. Jag ska ta och lasta på de här fina datorerna här. Här. Nice. Kolla vad fina. Vem vill inte ha en MacBook liksom när de kommer in i butiken? Köp en MacBook. Nästa versioner som kommer, de kommer köpa en laptop. Eller en booklap. En iBook. En iLap. Ja, du vill ha den laptopen. Åh! Oh! Oh my god, oh my god. Kom igen. Nej! Ja! Oh! Kom igen, kom igen. Fundera på det. Fundera på det, är du lite mer säker i det. Vad vill du ha istället då? En iPhone eller? En iLap är mycket bättre. Hallå, jag älskar ju vårt lager inte har någonting på sig. Ja, han kollar bara den. Tjena, jag är din Apple-representant. Jag såg att du kollar på en iLap här. Vill du köpa en iLap eller? Jag tror att du vill ha så här sham, bells, din scam. Nej, vad ska du nu då? Ja, ah, okej, okay, ja, ah, du vill kolla på den här laptopen. Jag har en Intel i7-processor, en Atom 3 och också M4-chippet också. Tre processorer i samma dator. Det är skitbra, det är skitbra. Oh, han är redan dratt länge sedan. Ja, ah, M5 och sånt. Hallå, nya chippet från Apple. Du vill ta en sån, eller? Finns här borta. Det är inbyggd kamera, 4K, 120 fps i webcamen här. Du kan se porerna, liksom, när du spräcker finnar och sånt, liksom. Jättebra salesman här, alltså. Ja, du kollar på den här nya laptopen här. Ja, jo, exakt. Den kör på en 8K-skärm. HDR och allting, du vet. Det är 3090 i den också. Jag vet att Apple inte gillar såna grejer, men... fan, jag vill inte ha den då. Nej, du är en tjuv, för fan! Oj, grip! Den här affären suger ändå. Vad säger du? Jag gillar ju att han är en tjuv redan från början. Han snodde inte ens någonting. Jag bara grep en random person. Han försökte sno min dator. Det kan fan inte vi göra. Tänk vakta de här datorerna att det ska bli sålda. Ja men hej allesammans. Välkomna hit. Vill ni ha lite datorer här eller? Hej. VGA-displayer är det på den här. 120 uppdateringsfrekvens. Man kan till och med... De högtalarna är skitbra på den här också. Du kan lyssna på... 34 kHz liksom. Mänskliga öron kan verkligen ta upp hela den rangen. Hallå? Men de köper ingenting. Nej, kan det vara så att de köper ingenting bara för att det är datorer här? Att de blir så här liksom bara, åh, den här är en rikemansbutik istället. Då vill jag inte köpa skit. Fast nu köper de. Okej. Fingrar. Men vad fan, ska du ta en laptop också? Hallå? Den har USB-portar. Det är inte bara Thunderbolt. Hallå? Hörlursuttaget kommer tillbaks.
Fan, men kan inte du sälja de här datorerna? Så jag verkar inte göra så jävla bra jobb. Ja, tjena! Du ser ut att vilja ha en iMac Lapbook. Vill du inte ha en sån här? Man kan installera Windows på den nu. Det är bara att köra en VM. Kom igen, hallå. Det finns Windows. Även om du inte gillar Mac. Ja, du kollar på den. Vad fan? Fy fan alltså. Det är minneskortläsare också. Det är till och med hårddiskkortläsare också. Du kan koppla in en hårddisk bara rakt in. Hot swap. Hallå, din dotter hade säkert gillat den här datorn. Det är son då. Hallå, kom igen. Okej, så vi tjänar typ ingenting på detta. Och det går åt helvete för butiken. Vi har typ för lite kunder. Kan vi inte köpa fler parkinglots? Oh my god, här har vi det. En till parkering. Hur mycket kostar den? Om man kan kosta 1000 spänn. Jag vill typ ha det. Då kan vi få fler kunder. Ja, vi köper en till parkering. Så, 1000 spänn. Hoppas att det var värt det. Vad är det här då? En busshållsplats! Oh my god, så då behöver vi inte ta parkeringen sen. De kan ta bussen. Vad coolt. Helikopterruta, alltså det här. Båda en laptop är fan såld. Eller rånad. Jag är lite osäker. Men det kommer mycket mer folk alltså. Det är mycket bättre med 2 parkeringar. Så det här är fan nice. Vi har ganska mycket vara kvar fortfarande. Till skillnad från andra spelet så går det faktiskt ganska långsamt att få bort varorna här. Men jag gillar det mer. Det är mer casual liksom. Oh, så det är här man bygger liksom en front. Åh, gud. En rullande jävla sån här. Oh my god. Och här kan vi ju se våra betyg. Något annat kommer snart. Dekoration är skitdålig. Trånghet är högst. Wait. Det är väl dåligt att ha trånghet på högsta, eller? Jag antar att de menar att trångheten är att det inte är trångt. Det måste ju vara det de menar. Renlighet är skitbra, skydd är skitbra och köstorlek är skitbra. Så det enda vi behöver är dekoration egentligen. Jävlar, den ger mycket grönt. Jag sätter en blomma här med. Jävlar, nu har vi mycket grönt här i butiken. Så nu har vi kollat på vår butik här. Dekoration går upp. Här kan man välja vilken musik man vill ha. Anpassad musik. Va? Kan jag ha min egna musik? Okej, okay, så nu kanske vi behöver spendera pengar för att faktiskt köpa prylar en gång till. För att vi behöver slut på prylar. Men här är faktiskt där vi tar och avslutar för idag. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att lämna en kommentar om vad ni tycker om det här spelet. Eller om ni vill se mer av det eller så vidare. Och glöm inte tumme upp och allting sådär. Och vill ni se råmaterialet i detta så kan man ta och bli member på kanalen. Så finns råmaterialet där. Tack så mycket för att ni har kollat. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!